I en värld där människan aldrig har satt sin fot får Musse och Helium sitt livs uppdrag. De måste finna guldosten och ta tillbaka makten över sin mamma och pappas kungarike som nu blivit deras. Med hjälp ifrån sina nya vänner kämpar de emot de onda duvjägarna. Kom igen din plåtkråka så ska du få. Sluta kaxa med Musse! Spring! Missa inte det magiska äventyret med Musse och Helium. Mysteriet med hålet i väggen.